Larsson. Tjena, hur är läget? Bra. Jobbar. Ja, det är klart. Nej, står här och förfestar. Ja, hur är läget? Det är bra. Det är bra. Vad är det för förväntningar på den här galan? Gala, alltid en gala. Trevlig fest. Träffa människor som man inte träffar till vardags. Se lite trevliga och snälla och fina människor som vinner priser. Så, äta gott. Vem tror du plockar hem årets anfallare på här sidan? Det kan ju bli en kamp mellan Rosenberg och Zlatan. Ja, Rosenberg. Ja, det är bra. Stick ut, Håkan. Hej. Ja, Ola Andersson.